Min pappa berättade om en ö. En ö? Ja, min pappa hade hand om en ö som låg en bit utanför Borås. Jag trodde det var dit jag och min familj skulle fly för att undkomma apokalypsen. Pappa berättade att han hade en karta som visade den exakta vägen till ön. Då tar du inte mitt kontor, hämta kartan, ta dig ut till ön, förstår du? Men spring, spring! Jag som är Robin. Och det är Felix. Men boy, hey!